återigen, en daglig dos av piller, hormoner och kosttillskott. Jag förbereder mig just nu för att administrera injektionen som jag måste ge mig själv under infertilitetsbehandlingen när jag försöker bli gravid. Och ja, det är rätt. Jag måste injicera mig själv dagligen för att uppnå graviditet. Jag fick en behandlingsplan från min fertilitetsspecialist som noggrant anger vad jag behöver varje dag. Och det är verkligen mycket, och det är inte en vanlig behandling för infertilitet, för att vara exakt, men det är lite mer än så, men det måste också beaktas om du vill nå ditt mål. Tack Gud, det finns så många möjligheter. Någonstans måste det finnas något bra för att inte göra för mycket eller för lite. Ja. En villkorslös önskan att få ett barn medför stora kostnader. Lela och hennes man spenderade 13 000 euro på sin första graviditet. Många undersökningar, mediciner och injektioner var nödvändiga för att skapa ett litet mirakel. Inte allt täcks av staten, det finns viss ekonomiskt stöd för infertilitetsbehandling, men endast under vissa förutsättningar och 4 försök. Utöver de ekonomiska kostnaderna finns också en påfrestning på kroppen. Hormoner stimulerar mognaden av ägg och orsakar ägglossning med biverkningar som viktökning och humörsvängningar. Det är helt enkelt ofattbart. Till att börja med sväljer du dessa piller, sedan de där stimulerar detta och det och försöker olika saker, men det är hormoner. Det är bara aktiva ämnen som gör något med din kropp, och det märks. Det kanske inte är helt klart för en man vars hormonella bas är stillastående. Vi har haft starka argument. Den omöjliga önskan att få ett barn kan vara en utmaning för partners. Du drömmer om den typiska klichén, och jag skulle säga, gift er, bygg ett hus, skaffa barn. Vi kommer båda från fullvärdiga familjer, och vi är familjemänniskor i grunden, och självklart vill du fortsätta detta i framtiden. Paret Leonie och Stefan gick med på att prata om sin resa. Men de vill förbli anonyma, eftersom de båda har offentliga yrken. Inget händer när de först försöker bli gravida de första månaderna. Leonie och Stefan är båda under 30 år. Självklart funderar du på varför det inte fungerar och söker efter orsaker. Och det första du gör är att ta upp din smartphone och börja söka efter orsaken. På det här sättet öppnades hundratusentals sidor och vi pratade. Jag skickades för en sädesvätskeanalys, vilket var startpunkten. Många män vet inte att orsaken till oförmåga att få barn till 40-50% är dold i mannen. Alla tror att han är en avelsjur, men så är inte fallet. Till exempel sysselsatte jag mig med ämnet och studerade forskning när män undersöktes från kaserner när armén existerade. Totalt 200 personer och bara 5 av dem skulle ha varit lämpliga att frysa sina spermier. 5, det är galenskap. Orsaken till den outtalade önskan om att få barn ligger lika ofta hos mannen som hos kvinnan. Men i många fall undersöks endast kvinnan och mannen mycket senare. Oförmåga att få barn betraktas ofta som en kvinnlig fråga. Självklart är önskan att få barn och mannens deltagande i önskan om att få barn fortfarande ett tabubelagt ämne. Jag har länge brytt mig om par som vill ha barn. Och tack Gud, mycket har förändrats. De flesta män är villiga att bli undersökta i tid eftersom undersökningen för män är relativt enklare. Du får resultaten av sädesvätskeanalysen relativt snabbt. Självklart kan man ofta se att män är oroade när de får reda på att kvaliteten på deras spermier är nedsatt. Få män vill prata om det,
men i verkligheten är det relativt få som vill diskutera det med en läkare och definitivt inte med vänner och släktingar. Många män vet inte att orsaken till oförmåga att få barn till 40-50% är dold i mannen. Alla tror att han är en avelsjur, men så är inte fallet. Till exempel sysselsatte jag mig med ämnet och studerade forskning när män undersöktes från kaserner när armén existerade. Totalt 200 personer och bara 5 av dem skulle ha varit lämpliga att frysa sina spermier. 5. Det är galenskap. Orsaken till den outtalade önskan om att få barn ligger lika ofta hos mannen som hos kvinnan. Men i många fall undersöks endast kvinnan och mannen mycket senare. Oförmåga att få barn betraktas ofta som en kvinnlig fråga. Självklart är önskan att få barn och mannens deltagande i önskan om att få barn fortfarande ett tabubelagt ämne. Jag har länge brytt mig om par som vill ha barn. Och tack Gud, mycket har förändrats. De flesta män är villiga att bli undersökta i tid eftersom undersökningen för män är relativt enklare. Du får resultaten av sädesvätskeanalysen relativt snabbt. Självklart kan man ofta se att män är oroade när de får reda på att kvaliteten på deras spermier är nedsatt. Få män vill prata om det, men i verkligheten är det relativt få som vill diskutera det med en läkare och definitivt inte med vänner och släktingar. Många män vet inte att orsaken till oförmåga att få barn till 40-50% är dold i mannen. Alla tror att han är en avelsjur, men så är inte fallet. Till exempel sysselsatte jag mig med ämnet och studerade forskning när män undersöktes från kaserner när armén existerade. Totalt 200 personer och bara 5 av dem skulle ha varit lämpliga att frysa sina spermier. 5. Det är galenskap. Orsaken till den outtalade önskan om att få barn ligger lika ofta hos mannen som hos kvinnan. Men i många fall undersöks endast kvinnan och mannen mycket senare. Oförmåga att få barn betraktas ofta som en kvinnlig fråga. Självklart är önskan att få barn och mannens deltagande i önskan om att få barn fortfarande ett tabubelagt ämne. Jag har länge brytt mig om par som vill ha barn. Och tack Gud, mycket har förändrats. De flesta män är villiga att bli undersökta i tid eftersom undersökningen för män är relativt enklare. Du får resultaten av sädesvätskeanalysen relativt snabbt. Självklart kan man ofta se att män är oroade när de får reda på att kvaliteten på deras spermier är nedsatt. Få män vill prata om det, men i verkligheten är det relativt få som vill diskutera det med en läkare och definitivt inte med vänner och släktingar. Dock är utredningen av orsakerna ofta otillräcklig. Om det vore så enkelt kunde vi erbjuda relativt enkla behandlingsmetoder. Det är inte lätt, det finns många skäl. Å ena sidan, rökning. Det är alkoholkonsumtion. Det är den minimala rörelse som vi alla gör. Matvanor. Övervikt. Eller till exempel, om du tar ett varmt bad, värms testiklarna upp så mycket att spermieproduktionen nästan är oåterkalleligt försämrad. Detta innebär oundviklig, och det återhämtar sig inte heller. Och plastämnen är ett kritiskt ämne. Konserveringsmedel hittar du på golven, i den bollpenna jag använder. Det finns också många gummidelar i bilen, för ett barn börjar allt med en leksak. Stefan accepterade inte bara sin diagnos.